är vi sparar ut vindor från sönder inifrån. Jag har inte kill the flames. Shoot them. Borde jag sänka de här och sätta full blast på fläkten så bara drivs han ut. Dö! Ah! Jag på mig här nu. Jag filmar dig istället för vägen. För helvete. Super dude is gone now. Hur lyckas det komma in så många? Det är ett front också.